Hej och välkommen till Paulas kök. Ikväll så vill jag göra något lite mer invecklad. För jag mår inte så bra. Min son har, som många av er vet, så är han sjuk. Han har inte fått en diagnos med en epilepsi och en svår hjärnskada och autism. Men sen finns något annat där som vi vet inte än vad det är. Och det är nästan ett år nu så går han ner i vikt jättemycket. Och han behöver inte det för att han är snart 15. Han blir 15 i augusti och han är inne i puberteten också, så han behöver all näring han kan få. Och han har haft svårare och svårare att äta via mun, som en annan sonden, och vi matar honom i sonden också. Och han går ändå inte upp i vikt. Så igår har vi spenderat nästan hela dagen på sjukhus. Först i Helsingborg och sen i Lund. Och läkare frågade om det är okej att det ska tas blodprov och kolla om hans gener går igenom. Att sist när jag gjorde det var så många år sedan. Och medicin har avancerat. Så de vill ju kolla igen om de hittar någonting. Kanske har att göra på ja, det som händer nu med vikt, och har man ett svar och vet man varför, så det är inte att det ska bli bättre, men det känns bättre att veta varför. Och sen har jag en av mina bästa barndomsvänner. Hon fick cancer och hon har gjort sina bröstcancer, så hon har gjort sina behandling som nu var 5 veckor sedan sist och skulle operera nu den tredje. Och i morse så ringde hon mig och sa att de hade ringt från sjukhus igår. Och det har spridits, eller att hon har någonting på höger bröst också. Så det var skit. Och igår gjorde jag pasta bara för att inte tänka så mycket på, och idag så vill jag hitta på något annat också. Eller flundra här. Rebettor, morötter, någon svamp. Och här har jag mina former som man bakar till jul, mandelmusslor. Och jag vill göra en korg. Jag vill ha mycket färg, jag vill något vackert att titta på, för just nu livet suger. Och jag testar med rispapper. Jag blötte ner dem, fick inte ge direkt i formen för att det var för svag. Jag vet inte hur det funkar. Men jag tänkte att jag testar. Och nu jag tänker på en sak som jag inte tänkte innan. Jag kanske borde ha smort med olja innan. Kanske var det betydligt enklare för mig att ta loss. Jag vet inte ens om jag får loss dem nu. Men jag vet att det funkar till håll och gör det med det papper. Men att jag måste smörja mina former innan så att den lossnar. Eller om jag sprayar nu. Ja, jag låter dem kalla lite först. Sen får jag se om jag får. Men i alla fall, Rebetto där, så vill jag hitta på något nytt. Jag vill göra som typ spaghetti i min maskin. Så jag ska hämta den, skala Rebetto, och så ska jag visa er hur jag har tänkt mig. Så, det funkade inte, men då var det bra, för då kan ni vara med och se. Och så sprayar jag, så tror att det blir mycket enklare att ta loss sen.
Sen här har jag rispapper som jag blöter ner. Och jag får inte använda direkt för då går det sönder. Men om man väntar ett tag så blir den som gelatin. Då är det lätt att hantera. Så, nu är den hanterbar. Så försöker jag lägga runt här. Och sen tar jag en till. Men jag funderar, ska man inte spraya den också? Jag tror det. Att jag kommer att göra det. Så att det inte blir någon överraskning sen. Så. Den på. Den. Så klipper jag den runt. Och så i en ugn under 50 grader i 5 minuter. Innan jag gör mina rabattor så kommer jag göra en, vad ska man säga, fond eller något lag kanske. Som jag ska ha mina spaghetti rabattor i. Så jag börjar med apelsin. Och detta hittar jag på nu. Jag har aldrig gjort det. Jag tänker bara att jag vill testa något nytt. Så. Apelsin, tar vi den. Och jag vet inte om det funkar, jag tog min citron, känns som är lite. Jag ska pressa apelsin, jo det gick. Apelsinsaft i. Och sen ska jag koka med rödvin. Och salt, peppar och jag vet inte vilken krydda med. Ja, kanske färsk timjan. Jag är hemma så jag ska använda det. Så bara ta bort saker och sen kommer jag tillbaka alldeles strax. Tre apelsin. Kärlek till de tre apelsin. tre apelsinen. Ja, färsk timjan, svartpeppar, hörni, jag smått på min barn, det är smidigt så han inte får rysning. Vad gör man inte för sina vänner? Salt, men jag... tycker att jag är nöjd som med timjan. Jag tror inte att jag kommer använda någon annan krydda. En tesked salt. Och rödvin. Och detta får koka här nu. Det doftar apelsin, timjan. Ja, man känner lite av varje. Så den får koka här. När den börjar att... alltså att vin koka bort. Då ska jag blanda i, ta bort kastrull från platta. Och blanda i min rabattor spaghetti. Nu ska vi gå vidare till rabattorn. Jag har testat att göra de andra breda skivor. Men jag har aldrig använt den där spaghetti grej. Så jag ska testa idag. För att se hur det går. Men den är inte så rund. Så coolt. Kolla. Min rabattor spaghetti. Och det kommer jag använda i min lag som jag håller på att koka där borta. Så häftigt. Jag la dem innan man kan väva så att det blir så där fina rabattspagetti. Så blir det lite spill. Så de la jag här.
så att det får koka tillsammans. Och när röda vin avdunstar, då ska jag ta och lägga här på rebetor och låta dem vara i 30-35 minuter, 40, ja, hur längre det blir, alltså mer smak det blir. Så det ska bli jättespännande att äta de spaghetti idag. Så, och nu, det blir typ ungefär som 1-2-3 lager fast på mitt sätt. Jag har vinäger, för man vill ha lite syra. Tre matskedar. Och nu silar jag så min spaghetti får Nu får du vänta här till eller flundra och de spagett, så ska jag göra en morotspuré. Så jag ska, när den står här och drar åt all smak, så ska jag skala morötter. Jag har skalat mina morötter. Nu ska jag skiva tunna skivor, för jag vill att middag ska var klar någon gång. Och få koka i vatten, saltvatten, för 15 minuter. Och sen bort vatten och lite grädde och lite goda kryddor. Wild sparris, en av mina favoriter. Så jag hade tänkt, mina korg. Det var betydligt enklare att ta upp när jag hade olja på. Och nu kom jag på en idé. Om man har pistage och blåser runt, spänsla med smör och sen blåsa på med pistage, så det blir en sån där, det ska jag göra. Ja, yeah. Jag tänkte ta typ morotpuré. Först jag hade tänkt fylla den med spritspåse så där fint och lite vild sparris och de små svampen i min korg. Men nu har jag ändrat. Jag ska inte ha det. Men jag har broccoli hemma. Så jag tänker jag gör en puré med broccoli och använder till min korg. Så jag kokar lite broccoli och gör puré så jag kan fylla korg. Och det passar bra med fisk också. Så perfekt. Supernyttigt middag. Sås, smör, grädde, den vanliga som jag brukar göra nu. Det passar med den rätt och sen blir det finitark. Jag tog ungefär 50 gram smör, 2 deciliter grädde och så 2 crème fraîche. Så den får koka. Så. Och jag tänkte använda lite av crème fraîche och ha till min broccolipuré så jag kan fylla på min korg. Sådär. Ja, nu får det koka här borta. Tog jag lite smör som jag ska sticka mina svampe. Lite vitt peppar och salt. Sen är klart. Jag snår lite smör här från svamp som jag ska steka. Pensla på min rispatta där på dig.
Och sen docka här i pistage. Kolla. Den är stor. Vad fint det blir. Och gott blir innan svamp, innan smör attackerar mig här. Sådär. Kanon. Så blir jag lite färg till varm. Morötter är klar till min mosse. Lite salt. Lite smör. Så. Tändstavmix. Man bara tutta kör. Är det dags för broccolipuré som ska vara i min korg. Jag kommer att ta lite crème fraîche, typ en matsked. Vattenkokade och sparris, vilt sparris. Det var några minuter, det går väldigt snabbt. En minut och två när det bara koka in. Och jag lovar, alltså om ni inte testar så smaka. Det är absolut mina favorit. Eller flundra är en väldigt mager fisk. Så den tål ganska mycket fett. Så jag tänker ska steka den i massvis med smör. Salt som ni såg. Vitpeppar. Så ska få en yta på. Tror att min stiffarna är varm nu. Så får man smör. Ja. Och sen bara steka på min fisk. Sådär, nu är det dags för plating. Jag tar min morotspuré. Det blir otroligt mycket färg idag. Det behöver jag. Och jag tror att det är många där ute som behöver också. Jag funderar. Det är svårt att inte tänka. Fast jag har valt något lite mer invecklat och som skulle ta lite längre tid. Många olika momenter. Men jag funderar idag att vad jag hade på min tallrik här. Och det blev så mycket färg. Det gör mig otroligt glad. Och sen det blir som en liten skog som man kan rimma till. Den blir där. Där har jag min lilla korg. Här har jag min, vad heter, mousse. Broccoli som jag fyller på där. Det blir som mossa. Den är lite varm. Jag vill inte äta kall mat. Så det blir lite, vad heter det? Lite svårt för man bränna sig. Sådär. Sen ska jag ta min små svamp och lägga där.
Jag kör den lättare med min pincett. Så. Och så mina träd. Det känns som höst idag också. Blåsigt och regnigt. Så det passar jättebra. Ett till träd. Så. Lite svamp. Där. Så där. Och sen ska jag ta den där. Ska jag tugga min pincett och min Rebetto spaghetti på där. Och nu så min sås här ska min sås där och lök salladslök, nej gräslök, vad snackar jag om, så blanda den, sen lite sånt. Mycket färg. Så. Min fisk här. Och sen har jag en avskräfte som jag vill ha. Lägga på min fisk där. Så, någonting. Min sås. Så. Lite där också. Jag ska testa min larkträdsolja. Så där någonting. Nu är middag klar att servera.